Hej och välkomna till Nya Konstkollektivet. Det här är Basgatan 7 och det är hit vi kommer flytta. Men nu tänkte jag börja med att slå hål på tre av era myter kanske om vår flytt. Den första, det är att vi kommer flytta för alltid. Och det är fel. För våra gamla lokaler, Grevedämmet, alltså på Pixbovägen 5, de behöver renoveras. Och när renoveringen är klar där, då kommer vi flytta tillbaka. Och myt nummer två, det är att vi redan har flyttat. Och det är också fel, för vi flyttar den 28 maj. Så då går flyttlasset den 28 maj. Och vår tredje myt, det är att vi har stängt. Och det har vi inte heller, för vi har haft öppet hela våren. Vi har fortfarande öppet en del. Och så fort vi har flyttat hit, då kommer vi öppna upp igen. Så att gå in på vår hemsida och kolla när ni kan boka lokal. Och har ni frågor så kan ni bara mejla info@konstkollektivet.se. Nu tänkte jag att jag skulle visa runt lite här på Basgatan 7, som då är våra nya lokaler. Så välkomna in! Kom! Ja, kom! Häng med! Det här är alltså en gammal omklädningsrum. Men det här kommer bli vår entré. Så att här kommer vi ha en liten informationsdisk. Massa information om Konstkollektivet. En liten soffgrupp. Lite mysig belysning kanske. Så det här är det första ni kommer se när ni kommer till Konstkollektivet. Kom. Det här är alltså den nya danssalen. Så här har vi en spegel. Det ska upp lite draperier, det ska upp lite gardiner för fönstren. Vi tänkte faktiskt att vi skulle lägga den svarta dansmattan här. Så här kan ni komma och repa dans. Ja, det här kommer bli nya kontorsplatser. Så vi kommer ha massa skrivbord här. Så kan man sitta här och skapa sina kreativa idéer. Man kan arbeta med sina projekt. Ja, allt möjligt kan man göra här. Det här, det är vår största sal! Så det här är alltså, det här är en vit sal som vi kan ha konstutställningar i. Vi kommer ha draperier här, en ridå så att man kan ha band, man kan ha teater, vi kan ha massa events här. Men vi har även kvar de här ringarna i taket, jag vet inte om ni ser dem. Så man kan repa cirkus. Så att här finns massa spännande nya möjligheter. Och i den här, det här rummet så kommer vi ha ett bandset här så man kan repa med sitt band. Men det är ju en väldigt stor lokal så att här kan man också repa teater om man vill. Eller man kan ha sin studiecirkel här. Kanske en syjunta eller ett jam kanske. Så här finns massa bra och spännande möjligheter. Och här då utanför Basgatan så har redan konstodlingen flyttat hit med sina pallkragar. Och här kan du bli medlem och odla tillsammans i de här pallkragarna. Hej! Nu tänkte jag visa er hur man går från centrum till Basgatan 7. Häng med! Och sen kommer man till biblioteket. Och då är det bara att gå raka vägen ner sen. Visat er Basgatan och hur man tar sig hit. Så att hoppas ni vill komma hit och skapa konst med oss och uppleva konst. Välkomna!